Viljan att vinna är namnet på den här ständigt vandrande cuptrofén som hälsar er välkomna till kvällens cupfinal på Råsunda. IFK Norrköping, allsvenskarna mot överraskningen Division 1-laget Örebro Sportklubb. Det är sol och det är sommar och det är svensk cupfinal på Råsunda. De vädermässiga förutsättningarna kunde inte vara bättre. Och nu hoppas vi på en timme fin fotbollsunderhållning också av finallagen. Underhållning har publiken haft i mängd innan matchen. Och det är riktigt trivsamt här på Råsunda. Celebriteter på läktarna dessutom. Elvi Olsson, landshövding i Örebro län. Det är en stor sak för Örebro det här. Örebro Sportklubb är i sin första final. En gammal örebroare, Benny Lennartsson, OS-lagets förbundskapten. Liksom en annan framgångsrik förbundskapten, Olle Nordin, finns naturligtvis på läktaren. IFK Norrköping, som i egenskap av allsvensk lag gick in i cupen betydligt senare än Örebro, har bara behövt spela tre matcher för att ta sig till final. IFK Norrköping började spela mot IFK Mora borta. Vann där med 3-1. Tor-Arne Fredheim gjorde två mål och Jan Hellström ett mål, men först efter förlängning. Det var ganska tufft för IFK Norrköping. Frölunda på bortaplan mötte i kvartsfinal. Det blev klar seger för IFK Norrköping med 2-0. Här ser ni första målet. Janne Hellström klipper till. Och det var Norrköpings bägge spjutspetsar som svarade för målen. Janne Hellström det första och Göran Holter ska göra det andra. Med den där praktfulla nicken. Och så var IFK Norrköping i semifinal. Och där lottades laget mot svårast tänkbara motstånd, Malmö FF. Men Norrköping fick hemmamatch. På idrottsparken i Norrköping är östgötarna svåra att komma till tals med. Och Janne Hellström hade kvar sitt målhumör. Här flyger han in med 1-0. Och det ska bli mer Hellström. Det är Patrik Andersson, den unge lovande mittfältaren, som serverar Janne Hellström till 2-0. Malmö FF stack emellan med 2-1. Och så i andra halvlek så fastställer spjutspetsen nummer 2, Göran Holter, slutresultatet till 3-1. Och IFK Norrköping är i sin 8:e cupfinal. Betydligt längre väg hade då Örebro Sportklubb, som fick spela 7 matcher för att nå sin final. Här är Norrköpings matchrad. Örebro Sportklubb hade alltså 7 matcher och började med Enskede IK. 4-1, seger på bortaplan. Thomas Kalén gjorde 3 mål. Sen kom Leksands IF, 1-0. Bengt Gårdefors gjorde målet. Division 3-laget IFK Lidingö slogs tillbaka med 2-1. Stefan Nilsson och Gårdefors igen målskyttar. Sen mötte allsvenska IK Brage i fjärde matchen. Oerhört jämnt, Rolf Zetterlunds gamla klubb. 4-2 efter förlängning och straffar. IK Uddevold som tagit ut IFK Göteborg, 2-1. Och så då Åtvidaberg, 4-1 i en klang- och jubelföreställning på Eiravallen. Semifinal borta mot AIK, en annan Zetterlund-tränad klubb. Christer Först, killen som ännu inte har fyllt 18 år, klippte till i början av matchen. Och det var 1-0. Överraskande för många, men örebroarna tog över mer och mer av spelet. Och så här blir det 2-0 genom backen Tommy Ståhl. Och i andra halvlek så fick AIK stundtals finna sig i att bli utspelade. Så här elegant leker sig Örebro Sportklubb fram till 3-0. Paul McKinnon avslutar med det där perfekta skottet till 3-0. Och Örebro Sportklubb alltså i den första cupfinalen någonsin efter den här imponerande matchraden. Här kommer från skyn ett viktigt föremål till den här matchen, nämligen matchbollen som finns fästad på magen på en av fallskärmshopparna som cirklar i luften på ett ekvilibristiskt sätt och så småningom ska ta mark på Råsundas gräsmatta och vi ska få igång cupfinalen 88. Här kommer han. Och han landar mitt i cirkeln, nästan, inte riktigt. Mycket fin precision. Här kommer matchbollen. Ska vi då titta på kanske vilka laguppställningar IFK Norrköping och Örebro Sportklubb har tänkt sig i den här cupfinalen.
IFK Norrköping nummer 1 Mats Johansson i mål. I backlinjen nummer 12 Solo Vattuara, nummer 10 Peter Lund, 19 Mats Almgren och 13 Jan Kalén. På mittfältet nummer 6 Tor-Arne Fredheim, 8 Ranko Djordjic, 5 Jonas Lind och 17 Patrik Andersson. Och längst fram nummer 11 Jan Hellström och 15 Göran Holter. Ett lag som Norrköping har spelat med mest hela säsongen. Örebro Sportklubb i mål nummer 1 Anders Karlsson, i fyrbackslinjen nummer 2 Tommy Ståhl, nummer 5 Sven Dahlqvist, nummer 4 ytterligare en broder Ståhl, Peder i förnamn, nummer 8 Peter Henriksson. På mittfältet nummer 3 Paul McKinnon, nummer 13 Jonas Holm, nummer 7 Peter Nilsson, nummer 9 Christer Först. Och längst fram för Örebro Sportklubb nummer 11 Bengt Gårdefors och 10 Thomas Kalén. Så är den officiella uppställningen för Örebro, men troligen kommer i anfallet att spela Thomas Kalén och Paul McKinnon, och Gårdefors får en något mer tillbakadragen roll. Här har ni i bild kvällens domare, Efon Ask från Malmö. Gammal allsvensk domare om uttrycket tillåts. Har också gjort flera internationella insatser som linjeman. Han har som linjeman ikväll Lars Karlsson och Örjan Andersson ifrån Köping. Någon Lars Karlsson. Örebro Sportklubb spelar i rött. Helrött. Något ovanligt, brukar ju normalt ikläda sig i svartvit skrud. Här har ni Örebros bänk med Rolf Zetterlund som tränare i mitten. Rolf Zetterlund kan vi kalla en riktig cupräv. Han har som spelare avverkat 3 cupfinaler, som tränare en. Han har vunnit som spelare en seger i AIK och som tränare också en seger i AIK. Men Kent Karlsson är inte sämre han, tränaren i Norrköping. Han har också 2 cupsegrar. Här sitter han längst till höger. Jolle Gustafsson ser ni också, gamle stjärnspelaren längst till vänster. Men Kent Karlsson har alltså faktiskt varit med och att som spelare besegra Rolf Zetterlund i en cupfinal. Det var när Kent Karlsson spelade i Åtvidaberg 1970 och Åtvidaberg slog Sandviken med just Rolf Zetterlund med 2-0. Rolf Zetterlund kommer inte ihåg den här matchen, säger han. Vi får se hur det nu går när de båda möts som tränare i cupfinal 1988. Det är Norrköping som gör avspark. Norrköping som är favoriter hos alla, inklusive Kent Karlsson, tränaren. Om vi får igång vårt spel, trillar boll som vi har gjort de senaste matcherna, så ska det här inte vara några problem, har Kent Karlsson sagt. Jonas Lind ut med bollen till Patrik Andersson. En unge lovande killen som är så talangfull och så fin med bollen. Liksom nummer 8 i Norrköping, Ranko Djordjic, som blir av med bollen där till ett första Örebroanfall. Och då ser vi genast att det är nummer 3 Paul McKinnon och nummer 10 Thomas Kalén som ligger längst fram i Örebro-kedjan. Peter Henriksson, vänsterbacken i Örebro Sportklubb, kom tillbaka från Halmstad den här säsongen efter en 4-årsutflykt. Han var ju Örebro-spelare från början. Anders Karlsson, Örebro-målvakten, tar det lugnt. Och det är väl så att Örebro möjligen kommer att ta det lite lugnt framåt i början av matchen. Vill inte åka på något tidigt baklängesmål. Peter Nilsson. Och inkast för Norrköping. Solo Vattuara som kastar och får tillbaka bollen. Gårdefors. McKinnon. Och Jonas Holm får inte tag i bollen. Dala Dahlqvist för första gången. Skarvnick av McKinnon. Kalén som är snabb i fötterna. Men Mats Almgren får bollen tillbaka till namnen Johansson i Norrköpingsmålet.
Solovattovara som kom till Norrköping från Hammarby till den här säsongen. Spelar fram Jonas Lind. Dala Dahlqvist hårt i ryggen på Janne Hellström. Holter, kamp med Jonas Holm. Vattuvara. Och Djordjic. Vattuvara fortsätter framåt. Och där har vi matchens första hörna. I Norrköpings. Trevande spel i inledningen och det är Patrik Andersson som springer över på högersidan för att lägga, ja, det blir en markboll bakåt, Fredheim. Och det hela slutar i Örebro inkast. Tommy Ståhl kastar. Där är Jan Kallén och bryter till Djordjic. Som attackeras hårt av Peter Nilsson. Måste spela bakåt till Almgren. Och vi kan se att det kommer att bli en duell i matchen mellan Peter Nilsson och Ranko Djordjic. De två spelskickliga mittfältarna. Dahlqvist med ett långt ben. Peter Nilsson. Christer först och Peter Henriksson, backen som ofta är offensiv. Vattuvara bakåt till Mats Johansson. Peter Nilsson. Bra boll där att springa på för Gårdefors, men Almgren är emellan. Jonas Lind. Djordjic. Och Dala och Jonas Holm tillsammans löser den situationen. McKinnon. Paul McKinnon, engelsmannen som har nummer 3 på ryggen. Kompis med Djurgårdsspelaren Steve Galloway. De kommer bägge från Sutton United i England. Och McKinnon har ju tidigare spelat i andra klubbar i Sverige, i Malmö och Teg bland annat. Christer först. Gårdefors. Inte får frispark där. Det finns Örebro-supportrar på läktarna, det kan vi höra. Kallén vid bollen. Och Jonas Lind. Oattackerad. Får spela fram Patrik Andersson som tycker om den här positionen. När han får springa, komma bakifrån. Och skaffa sig mållägen. Mats Almgren. Djordjic ut till Hellström. Hellström har Holter där inne. Och så har vi frispark för Örebro. Det är alltså ingen hörna. Domaren Efon Ask markerar en knuff som Hellström då skulle gjort sig skyldig till gentemot Sven Dala Dahlqvist. Där har vi ytterligare en cupvinnare, en dubbel sådan med AIK. Som ju flyttade till Örebro sportklubb i år. Mycket beroende på att hans tidigare tränare Rolf Zetterlund också gjorde det.
Christer först. Och Vattovaara. Annars är det inte särskilt många av spelarna som överhuvudtaget har spelat cupfinal tidigare. Dala Dahlqvist är alltså framgångsrik med två cupsegrar. Vi har en färskare cupvinnare ändå i Örebrolaget, nämligen Peter Nilsson som vann med Kalmar i fjol. I Norrköping har vi ingen enda finalspelare i Svenska cupen på banan just nu. Peter Nilsson, bra boll till Jonas Holm. Ja, den rullar ända ut till Tommy Ståhl. Och Mats Johansson tar med en viss möda hand om inlägget. Kalin lugnar upp spelet till Mats Almgren. Kalén igen. Och Peter Henriksson. Dahlqvist. Och Ståhl. Och Anders Karlsson. Peter Ståhl, lång boll för McKinnon att springa på. Almgren är före. Patrik Andersson. Bakåtpassning som är farlig. Och mycket bra gjort av Kalén, Thomas. Peter Nilsson. Lite för brant boll för Gårdefors. Peter Nilsson. Ex-proffset från Brygge. Lycksele, Öster, Brygge och Kalmar FF. Är klubbar för Peter Nilsson innan han då den här säsongen landade i Örebro Sportklubb. Tor-Arne Fredheim. Kommer inte förbi Henriksson. Peder Ståhl. Och Anders Karlsson. Sven Dala Dahlqvist promenerar omkring med bollen. Spelar alltså mittback. Den här matchen, även om han då och då, speciellt på försäsongen, användes som center av Rolf Zetterlund. Och det kan väl bli så att Rolf Zetterlund skickar fram Dala i en forwardsposition om det skulle behövas i slutet av matchen. Jonas Holm snappar upp den bollen och får tillbaka den och prövar ett skott. Solo Vattovaara. Peter Lönn, lagkaptenen i Norrköping. Almgren. Långboll för Patrik Andersson. McKinnon dämpar ner till Gårdefors. Hellström in till Lind, möjligen. Peter Nilsson tappar till Hellström. Han har bra driv i steget till Holter, kommer inte emellan. Henriksson springer framför honom. Och då tappar Holter farten så pass mycket att Anders Karlsson hinner ut.
ska vi kalla det, matchens bästa målsituation hittills. Båda lagen uppvisar en viss försiktighet. McKinnon och Almgren i duell. Jonas Holm hittar först där borta. Men han kommer inte förbi Fredheim. Jonas Lind. Först igen. Får bollen gratis. Peter Henriksson. I en ovan position. Felpassar till Patrik Andersson. Peter Nilsson. Kallén springer. Almgren är där. Använder eventuellt handen. Vilken elegant nedtagning av Peter Nilsson. Gårdefors har tur. En gång. Hellström förbi Dala. Inte riktigt ändå. Det är inte så lätt att komma förbi Sven Dala Dahlqvist. Den här gången använder sig Dala av kroppen i allt för hög grad. Efon Ask tycker att just det här ska medföra frispark, och det är nog alldeles riktigt det. Georgic kan konsten att slå frisparkar. Har ett bra skott. Ska han skjuta därifrån? Nej. McKinnon är uppe och nickar till Norrköpings tredje hörna. Nej, andra hörna. Det blev inget av den förra. Drar vi oss till minnes. Och så ser vi att Patrik Andersson springer över för att slå också den här hörnan. McKinnon ut över sidlinjen. Dala i frisparkssituation igen. Nu samlas nästan hela Norrköpingslaget nere i Örebro straffområde. Det är egentligen bara Mats Almgren som finns kvar. Lite längre upp. Georgic vid frisparken. Jonas Lind och Hellström hoppar. Det är Ståhl som slår undan bollen, Tommy. Ingen offside på Jan Kallén. Dahlqvist lyfter fram. Georgic. Bra boll till Hellström. Vidare till Holter. Och så skottläge för Holter. Han skjuter! Och säger vi då att det där var matchens hittills bästa målsituation. Och ett bra Norrköpingsanfall dessutom. Peter Lund rakt upp i luften. Norrköping! Arne Hellström igen. Får inte med sig bollen. Spelar på, säger domaren. Christer först där ute på kanten. Har Peter Lund mot sig. Patrik Andersson möter Georgic. Mycket fin boll, Henriksson når den. Med tvekan, Karlsson Anders är ute och sparkar. Och det var nog nödvändigt det.
Peter Lund lyckas trassla sig ur den där härvan. Med hjälp delvis då av en domarsignal så är han för ivrig med frisparken. Först spelar fram Kalén. Kalén har Almgren mot sig. Kalén är ganska snabb. Men han fick ju inte plats med inlägget. Peter Nilsson. Gårdefors. Och riktigt så snabb är inte Thomas Kalén. Jonas Lind. Holter ute på vänsterkanten. Bra fint, tar sig förbi Tommy Ståhl. Får han skottläge också. Det är Djordjic som får skottläget. Där kommer skottet. Och det är bra. Utmärkt skottposition för Ranko Djordjic. Som kanske borde fått den där bollen inom målramen. Och det är Norrköping, inte oväntat, som skapar de farligaste anfallssituationerna. Så här långt i matchen. Det blir intressant att se hur pass länge Örebro Sportklubbs försvar håller emot. Det är ju ett omvittnat starkt försvar. Har bara släppt in 3 mål hittills i Division 1-serien på 10 spelade matcher. Och det är den här killen som dirigerar. Dala Dahlqvist. Örebros problem är ju att man inte har gjort särskilt många mål framåt heller. Bara 12 på 10 matcher. Norrköping däremot har gjort många mål framåt och nu kanske möjligheten kommer till ytterligare ett när Patrik Andersson skaffar sig en frispark. Djordjic i skottläge igen. Vänster den här gången. Bra räddning av Anders Karlsson som inte vet riktigt var han har den där bollen. Räddar med händerna först och sparkar bollen sedan till hörna med fötterna. Där kommer Djordjic skott. Och Anders Karlssons hörnspark. Och Norrköpings tredje hörna. Skottläge igen för Djordjic som spelar vägg med Hellström. Men inte får tillbaka bollen. Det kan bli en kontringsmöjlighet istället för Örebro. Paul McKinnon. Kalén. Gårdefors. Hinner inte riktigt för Albin. Så får han ont där, Bengt-Erik Gårdefors. Men någon oschysthet var det väl inte egentligen. Mer än sammanstötning. Djordjic till Kalén. Språngnick av Peder Ståhl och så är det Peter Nilsson. Och då är Gårdefors offside, måste linka ur den. Så springer istället Kalén på högerkanten. Men han har alldeles för långt fram till bollen. Och Bengt-Erik Gårdefors haltar bort till sin ledarbänk för att få skadan om sig. Örebro just nu med 10 man alltså. Bengt-Erik Gårdefors som brukar göra mål då och då för Örebro Sportklubb har bara orkat med en 3-4. Den här säsongen gjorde desto fler förr. Nu är han på banan igen. Peter Lund matar fram Holter. Hellström. Där är Dahl. Christer först. Paul McKinnon. Vinner den duellen.
är tung när han springer i djupled, Paul McKinnon. Patrik Andersson till Solovattovaara. Floppar upp den till Fredheim. Där ute finns Jonas Lind. Kalén, bra inlägg. Och Anders Karlsson ute. Fredheim. Det är först som bryter. Peter Nilsson ser att Thomas Kalén finns fri där ute. Och Kalén är snabb, springer han från Almgren. Ja, han gjorde det, men då är Almgren framme med händerna och hindrar Kalén. Och det är frispark. Thomas Kalén, nummer 10 i Örebro Sportklubb, som har varit skadad på bollkanten och inte förrän nu egentligen kommit i riktig matchform, där han då kan utnyttja sin snabbhet. Tommy Ståhl. Dahlqvist uppe. Och det får man naturligtvis förvänta sig, att Sven Dala Dahlqvist smyger sig upp vid frisparkar och hörn. Det vore ju fel annars att missa en sån kapacitet i luftrummet. Kalén och Djordjic. Lind har Patrik Andersson med sig, men Dala genomskådar den passningen. Får Djordjic skottchans igen. Han har ju fått ett par tre skottillfällen genom att han har kommit bakifrån och liksom samlat upp bollar som har blivit över. Tuffa tag mellan Dala och Patrik Andersson. I alla fall ingen varningssituation. Här ser ni det igen. Patrik Andersson med ryggen mot Dala. Och det är ganska fult av Sven Dala Dahlqvist. Och det var kanske en varningssituation där. Frispark är det i alla fall utdömt. Peter Lund över till Patrik Andersson. Peder Ståhl nickar honom. Skottläge för Hellström som fintar en gång och två gånger skjuter mål. Där ser vi farligheten i straffområdet för skytteligans ledare Janne Hellström från Norrköping, som rycker ett par gånger och så klipper han till med vänster. Och Dala och försvararna vet inte riktigt vilket håll de ska gå. Men det vet Janne Hellström. Och det är ett par riktiga finter Hellström får till. Och så får han alldeles fritt skottläge med sin vänster. 25 minuter har vi spelat. Det är 1-0 för Norrköping. Så är vi klara att köra igång den andra halvleken. Norrköpings ledning alltså med 1-0. Och 45 minuter åtminstone återstår av 1988 års cupfinal. Så att det skulle vara exempelvis 1-1 om Örebro, som försöker just nu, lyckas kvittera så att 1-1 blir slutresultat, så blir det förlängning. Och skulle förlängningen sluta mållös så blir det straffsparkar. Ikväll ska vi alltså utse cupvinnare 1988. Just nu lutar det mest åt IFK Norrköping. Patrik Andersson tar sig fram på vänsterkanten. Med framgång. Hellström fanns där inne, så kommer bakifrån Vattovaara. Och så är bollen i mål! Och det är Tor Arne Fredheim som sätter foten till. Här kommer inlägget. Skottet på Hellströms fot. Och Hellström som skjuter.
och Fredheim som skarvar in bollen. Där är Hellström. Och där är Fredheim. Och Örebroförsvaret kan inte hindra 2-0. Och det där var ju efter en minut en öppning som Örebro Sportklubb absolut inte skulle ha. Och som jag inte tror att laget tål. Nu kan det bli fler Norrköpingsmål. Nu får Rolf Zetterlund titta på någonting väldigt annorlunda. Så Patrik Andersson. Alldeles för optimistisk boll för Peter Lönn som hade rusat upp. Mittbacken som fanns i en höger rytterposition. Lennart Sjögren inhoppar i Örebro. Och Peter Nilsson. Tommy Ståhl. Kalén är före. Karlén. Det finns alltså en Kalén, Jan Kalén i Norrköping och en Karlén, Thomas Karlén i Örebro. Peder Ståhl högt upp och bryter. Lämnar över till Sjögren. Han tappar till Vattovar. Fredheim. Hellström. Georgi Chinner. Patrik Andersson. Försökte skarva ut bollen på kanten till Kalén som kommer rusande. Och när han hindras i detta så är det oschysst. Och medför frispark. Och det är Georgic. Det är frisparken, konstigt annars. Kalén finns där också. Lyftning den här gången. Örebro Sportklubb har faktiskt inte skapat en enda rejäl målchans i den här matchen. Peter Nilsson får tillbaka, tar hjälp av Peter Henriksson. Där ute är Christer först. Och så får örebroarna då en hörna. Som först själv ska lägga. Dala Dahlqvist rusar ner liksom hans mittbackskollega Peder Ståhl. Dahlqvist upp. Knuffas på vägen. Menar Efon Ask domaren och det är frispark för Norrköping. Som har den här matchen i ett säkert grepp just nu. Norrköping som har spelat de 9 senaste tävlingsmatcherna utan att förlora. 6 seriematcher i Allsvenskan, 2 matcher i Svenska Cupen och 1 tipscupmatch. Och är ett oerhört gediget lag just nu. Kanske Sveriges bästa fotbollslag för närvarande. Det kommer Hellström. Fastnar på Dala. Peter Nilsson. Sjögren vänder om. Där är Tommy Ståhl. Skarvnick av Sjögren. Tyvärr ur Örebrosynpunkt något bakom McKinnon. Lång utspark. Som landar på Janne Hellströms fot. Kalén. Tar ut till Magnus Karlsson. Peder Ståhl. Når högst. Och så Örebro.
Thomas Kalén som är snabb. Kan han springa ifrån Almgren där ute på kanten? Ja, det kan. Och inlägget då? Nej, han får inte in det. Den belönas med en hörna. Thomas Kalén. Och det är Peter Nilsson som springer ut för att lägga den hörnan. Och så är det så att mittbackarna Dahlqvist och Ståhl har rusat ner igen och står ungefär vid mållinjen. Dahl rusar ut och nickar bakåt. Fick i alla fall huvudknoppen på den här bollen. Där ser ni hur Dahl liksom nickar baklänges utan att veta riktigt var han har målet. Elegant av Hellström. Ställer Lind ensam med Tommy Ståhl och Lind tar sig förbi. Och det är nära ett Norrköpingsmål till. Bra Norrköpingsspel just nu. Det var Peter Lund som avslutade det där anfallet. Han har vågat sig ut på offensiva utflykter nu i andra halvlek. Mittbacken i Norrköping. Tommy Ståhl, lång boll för någon örebroare att springa på. McKinnon är där, men Kalén är först till Georgic. Ut till Magnus Karlsson. Patrik Andersson är där. Härlig crossboll. Georgic emellan. Det är bara otur som hindrar honom från att komma förbi. Men han har ju fortfarande bollen. Patrik Andersson. Skottläge möjligen för Kalén. Men Sjögren han mellan med en fot. Nu spelar Norrköping ut på ett mycket underhållande sätt. Lind. Peter Nilsson. McKinnon springer på andra sidan. Bollen till Thomas Kalén som har tagit sig ut till vänsterkanten den här gången. Magnus Karlsson. Fredheim ska ha en frispark. Batuvara. Först bra brutit och fram till Kalén, Thomas. Han springer, får bollen lite för långt ifrån sig och Mats Johansson är påpassligt ute, ser det och hinner ut att ta bollen. Undrar om Zetterlund har förhoppningar kvar fortfarande. En av de bättre Örebro-chanserna. Ändå inte riktigt het. Peter Henriksson. Ja, Peter Nilsson. Lyfter ut till Peter Henriksson igen. Batuvara bevakar honom och så kommer in inlägget på McKinnon, han gör mål! Han nickar mål! På Peter Henrikssons inlägg. Paul McKinnon reducerar Norrköpings ledning till 2-1. På Örebros första rejäla målchans. Det är ett fint inlägg och det är bakåt uppfattat av Paul McKinnon
som inte har någon bevakare på sig. Mats Algren tar inte hand om honom och Peter Lund tar inte hand om honom, och det där tycker inte Kent Karlsson om. Och vi har spelat 18 minuter av den andra halvleken. Och nu är det en annan match, naturligtvis. För nu är det bara ett mål som skiljer. Och nu kan det gå nerver i den här matchen. Och nu kan Örebro få nytt mod, framförallt. Det går att göra mål på Norrköping. Peter Nilsson, en vänster ytterskruv, elegant. In till Lennart Sjögren. McKinnon, målskytten. Mot Jan Kalén. Får inlägget inåt. Örebro håller trycket. Det är McKinnon. Och där är det hörna. Det är Peter Nilsson som springer ut för att lägga hörnan. Och som vanligt ser vi då Dala Dahlqvist och Peder Ståhl jogga fram till straffområdet. Bra hörna. Mats Johansson ut. Bra taget av honom, säkert. Sätter han igång anfallet bra också. Till Djordjic. Till Magnus Karlsson. Patrik Andersson når inte riktigt. Intressant matchutveckling. I en match där Norrköping ju hela tiden varit ett dominerande lag. Haft ett säkert grepp om händelserna där Örebro egentligen inte har skapat några riktigt heta målchanser. Så kommer den här fina fullträffen av Paul McKinnon. Och så är det match igen. Lennart Sjögren sparkar lite fult. Tommy Ståhl lyfter fram till McKinnon, var i alla fall avsikten. Lind då fram till Hellström som är offside. Det är vinkat för länge sedan. Domaren har inte sett detta ännu, är från Ask. Han ska notera en varning för Peder Ståhl. Men linjedomaren har viftat för offside långt dessförinnan. Och då får vi väl se vad som händer. Det blir naturligtvis en frispark för offside. Borde bli en sådan när Efon Ask har konfererat med Lars Karlsson. Där gör han det, och där ser ni situationen. Det är Lind som lyfter fram bollen. Och Hellström är ju klart offside. Och då har vi redan slagit den offside frisparken och är igång med spelet igen. Det är Örebro som anfall. Tycker mig höra några hejarop på Örebro Sportklubb. Och det låter ju roligt. Överhuvudtaget är det kul med hejningar och lite stämning i svensk fotboll. Det är sånt som kan göra cupfinaler, just såna här tillställningar till lite extra fest. Lite betydelsefulla matcher. Här ska det vara en frispark för Norrköping. Peter Nilsson som ligger utslagen tillsammans med Djordjic. Och det är en väldigt bra frisparksposition. Här är Örebro-klacken. Här har vi då frisparksläget för Norrköping. Strax utanför straffområdet. Det där är väl en utmärkt position för just den här killen som blev tacklad, Ranko Djordjic.
Norrköpings jugoslaviska förvärv som gör fjärde säsongen i år. Kom från Röda Stjärnan 85 till Norrköping. Nu slog han sig så illa så att han kan inte slå den här frisparken. Jag förstår, det blir istället Kalén som skjuter. Han skjuter bra han också. Jan Kalén. Han har gjort mål förut i de där situationerna. Tommy Ståhl, lång, lång boll för McKinnon. Sjögren rakt upp i luften. Boll ner till Örebro-målvakten. Samtidigt som Peter Nilsson är ute vid kanten och klagar för ont i lårmuskeln på undersidan. Kan han ha krampsymptom möjligen? Men örebroarna anfaller i alla fall. Jonas Holm in till Sjögren. Och så är McKinnon där. Och så är Peter Nilsson ute på banan igen. Georgic. Dala mot sig. Kommer förbi. Och där är Patrik Andersson. Och där är målvakten ute. Och där är bollen i mål. Och Patrik Andersson avgör troligen den här cupfinalen. Branko Georgic. Drar bort Dala och spelar alldeles fri Patrik Andersson. Anders Karlsson rusar ut och gör sig så stor han någonsin kan. Men det räcker inte. Mellan benen placerar Patrik Andersson bollen. Och efter 27 minuter av den andra halvleken så leder nu Norrköping med 3-1. Och har återställt ordningen. Och Kent Karlsson ser nöjd ut. Och så har då Norrköping ungdomar som de här inhopparna, Tony Martinsson och Magnus Karlsson. Några till. Som växer in successivt i laget. Ser ljust ut för Norrköpings fotboll. Örebroarna har naturligtvis gjort en prestation som har tagit sig till cupfinal som division 1-lag. Kalén bakåt till McKinnon. Dala Dahlqvist skjuter direkt. Till Thomas Kalén. Och det är hörna. Domaren tittar på klockan. Kan bara återstå någon minut nu. Örebro har ju också ett väldigt bra lag på gång. Siktar naturligtvis på serieseger i division 1 och Allsvenskan, återkomst till den. Och i 78 senast som Örebro spelade i Allsvenskan. Men det är klart att Liston Söderbergs Gävle vill ha ett ord med i laget också. Där är cupfinalen slut. Norrköping har besegrat Örebro med 3-1 i en väl genomförd match av IFK Norrköping. Där Janne Hellström gjorde 1-0 i den första halvleken. Där Tor-Arne Fredheim ökade på till 2-0 alldeles i början av den andra. Hade bara gått någon minut. Där Paul McKinnon gav örebroarna nytt hopp. Efter 18 minuter av den andra halvleken. Men där Patrik Andersson, den unge, fine, talangfulla fotbollsspelaren i IFK Norrköping, definitivt avgjorde med 3-1 efter en knapp halvtimme av den andra halvleken. Och här har ni 1988 års svenska cupmästare. Cupmaner så ska nu Norrköpings spelare få ta emot cuptrofén. Viljan att vinna. Peter Lund, lagkaptenen, lyfter den fina träskulpturen i luften som ett tecken på att IFK Norrköping har vunnit Scandia-cupens final 1988. Mycket välförtjänt.
och blir svenska representanter i cupvinnarcupen och blir 150 000 kronor rikare. IFK Norrköpings fjärde cupseger i den åttonde finalen. IFK Norrköping vann 43 över AIK efter omspel, vann 45 över Malmö FF med 4-1, 69 över AIK igen, 1-0 då, och nu 1988 över Örebro Sportklubb med 3-1. IFK Norrköping värdiga cupmästare 1988 med de här bilderna från Råsunda den här vackra sommarkvällen. Så tackar vi för oss. Nu ska det i fortsättningen bli tennis. Tack så mycket.